Alltså Therese är mer seglivad. Får se då. Men jag filmar ju. Du blir nästan. Ta han då. Ta inte mig. Alltså, han har dödat sig med 2 gånger. Försöker du ta mig istället på honom? Ta inte bort mig då. Men det är så jävla dum. Jag killar, jag har ingen armé. Therese, vi behöver det. Fight for nobody! Christian! Christian! Åh, jävlar. Ah. Oj, Christian! Så ska jag hem med dig.